runt också. 3 och 5 med de roliga skrällarna. 2 och Gratin ser väldigt speciell ut i stilen. Det är ju inget man kan sätta plus på direkt. Man är stark och rejäl och användbar fota runt om idag också. Och Gratin nummer 2 alltså för Ulf Olsson. Då ska vi köra V86 avslutningen, dagens dubbel 2. Inga programförändringar och som sagt en mycket öppen historia. Det är inte enklare av att de två favoriterna, 8 My Tambourine Man och 10 Diddy Star, dras med dåliga lägen såklart. Det är ju ytterligare ett handikapp att lämna för dem. Några meter kvar till start. Det mesta är ovisst med det här loppet, så även spetsstriden som det känns. 3 Religious ser ut att öppna riktigt vast, följer bilen mer eller mindre till täten. Ut i banan nummer 6 KS Cascade. Samtliga felfria in mot den första kurvan. 7 Manuzia Hanover finns där också. 6 KS Cascade ner i ryggen på nummer 3 Religious. Lite på vingen då, nummer 8 My Tambourine Man i tredje spår. Och Niklas har inte så mycket att välja på annat än att köra framåt. My Tambourine Man som glänste här på Solvalla för sista 14 månader sedan när han vann under Elitloppshelgen förra året och var riktigt, riktigt bra. Nu kör ni där framme, det är med 7 Manuzio Hanover som är uppe och känner på ledande 3 Religious. Mika Furs måttligt intresserad av att släppa ledningen, en 11,5 första 500 meterna. En temposkärpning som består något in på den andra 500-ringen får vi tro. 8 My Tambourine Man fortfarande hängandes där ute i tredje spår och borde vara riktigt illa ute. Han har varit där nästan ett varv nu. Mellan hästar 5 S Capacity där bakom med den vita huvan nummer 2 Ogra Tamp. Letar också efter 10 Diddy Star som sitter sist utvändigt just nu. Intressant varvsplacering på 1.12 lite drygt när 5 S Capacity trycker till ordentligt på 3 Religious. Galopp invändigt för 7 Manuzio Hanover. Det händer en del i loppet. Han är fortfarande inte nere i andra spår, den gode Niklas Westerholm. Och han har mer än mindre gett upp ambitionen, eller tror jag, att söka sig fram och titta kanske ner i andra spår där bakom nummer 2 och Gratin. Nummer 3 Religious har inte haft någon lätt resa så här långt. Även om han kom till täten så har han ju utmanats i omgångar. Ser riktigt stark ut ändå med tanke på det. Mika Furs låter honom löpa på över den sista bort och långsidan. Och så här långt en strålande insats. Men det är ju 600 meter kvar till mål också för 3 Religious. 2 Gratin lever på styrkan och försöker gå upp i närkamp. 5 Mass Capacity finns i ryggen. Vad händer längre ner då? Jag 8 My Tambourine Man galopperar tyvärr. Inte alls bra. Längre ner försöker nummer 10 Diddy Star. Det borde kunna bita ganska bra med tanke på den höga tempobilden så här långt. Men titta på 3 Religious som fortfarande har klart grepp om händelserna. Kommer att nå upploppet först tillsammans med Mika Furs. Men på utsidan finns starke 2 och Gratin som är på väg att koppla greppet. Huvan rök och fick bra svar. Bra kraft i tömmarna. Ulf Olsson bakom med 2 Gratin. 10 Diddy Star jagar 2 Gratin. Men det går inte och 2 Gratin kommer att vinna till Micke Nybrings stora glädje, tror jag. Visst var han för den här? Ja, vi gjorde ju det. Ja, jösses. Fick min dubben där. Det gav ju några... 86 gånger pengarna. Ja. Det där var 3% på V86, va? Ja, det är en stark och bra häst där som jag har följt ett tag. Jag gillar honom. Han håller farten in i mål. Idag var ju gynnad av att det gick ganska fort. Ja, men jösses alltså. Vilket lopp det blev. Ja, det var annorlunda. Jag tänker också vilket lopp det blev. Killen som körde i ledningen och gjorde loppet spännande, Mika Furs, han är ju på väg att etablera sig i Sverige. Han ska bli svensk tränare. Och därmed också kusk då, framförallt. Och vill visa att jag släpper inte ledningen utan jag kör. Och hästen höll ju jättebra. Ja, det gjorde den. Jag vill också ta tillfället i akt och säga en annan sak ikväll. Eftersom jag själv tycker så.